det bli bra. Jag får hälsa er, om jag får säga så, varmt välkomna till dagens andra körning med Alexanderson Alternator. Och vi är då börjar Charlie längst bort med att lägga till spänningen för hjälpmaskineriet. Och då larmar det. Då har vi en man som, och det är larmet, det talar om för oss att vi inte har vattenpumpen igång och vi har inte smörjordspumpen igång heller. Då går vi bort och tittar på vad Kjell-Ove håller på med här någonstans. Då ska han starta den här vattenpumpen för att vi får kylvatten. Tyvärr är det bara till maskineriet som kylvatten på. Vi får in det då. Sen har vi ett som sköter kompenseringen.